Jag heter Leif Ivan Karlsson, kommer från Överkalix men bor i Stockholm, storstan. Vi kallar den för människobyn. Jag är ju raggare, åker jänkare, och då blir det naturligt att jag åker powerboats, offshorebåtar som den vi står på nu. Och det har jag haft offshorebåtar då sedan 80-talet då. Jag har haft ett tiotal då. Varav det här är den senaste och den bästa. Och går fortast och fränast. Nej, men innan kajen, när vi nu ska köra iväg då, så får vi ju kolla alla oljor och alla att allt är bra. Ja. Och puts har vi ju bra på. Jag har kollat backslagen och allting ser bra ut. Remmar och stift och allting ser okej ut. Man känns ut att gå väldigt bra på alla cylindrar, så att vi har. Sen vi bytte till 7 år i värmetal i tändstiften, så fungerar det bra. All right. En ventiljustering var behövlig. Hur många timmar till nästa ventiljustering har vi? Ja, det är inte många timmar. Fem timmar ungefär. Då kör vi en ventiljustering om 5 timmar igen. Okej. Okay. Oljebytet har vi gjort för 1 timme sen, så det är bra. Ja. Här kommer vi fort fram med bra service. Bra kaj, och ingen olja har du spilt där. Det känns fint. Okej. Okay. Bra. Och putt är bra. Får vi bo kvar där. Vi ska skaffa en tältsäng här då i motorrummet. Så att... jo då. Ja, men det är lysande. Ja, men då är det startklart. Japp. Då kör vi. Rock and roll. När vi kommer i slussen och var sen vi kommer, så är det liksom Lady Gaga kan slänga sig i väggen. Och jag gillar ju lite uppståndelse och lite uppsyn och sådär. Va? Det är kul. Sen frågar de hur mycket bensin det tar. Ta lite grann, så jag brukar säga, här räknar vi ju inte. Vi räknar inte gallon per mile som de säger, utan vi räknar smile per mile. Vänster motor på, bränslepumparna startar, höger motor på, pumparna startar. Vi lovar en 80 knop, 80-90 knop. Och jag ser inte vågen av en Cinderella-båt då, vet du. Så jag bara står och kör, bara fan och glad liksom. Och så bara puff, smäller till bara liksom. Upp i luften. Flera, ja man säger, 10 meter i luften och 3 båtlängder. Oj då, wow, vad skönt. Så landar vi, oj vad perfekt den flög liksom. Puff, smäller en gång till. Det är väl såna grejer som är minnena med en sån här båt. Det finns ju ingen jämförelse, det här är det brutalaste. Så jag behöver inte tävla, jag behöver inte göra någonting. Den här vann ju förra året skärgårdens snabbaste båt också. Vi är kung i baren som Magnus Uggla sjunger. Ja, det är lite så. Ja, vad vi gör är precis det jag säger. Han kollar ju, Kai kollar ju då allting då. Han är ju som en liten vessla här i motorrummet. Jag är ju lite otymplig att finnas i motorrummet. Så Kai, han kryper runt. Han kollar oljenivåer i motorer, backslag och allt möjligt. Och ser visuellt att allt sitter fast och känner och sådär. Det är rätt mycket varv och vibrationer, som man får hålla liksom koll på grejerna. Och det gör han. Ser att det inte finns läckage. Nu har vi kameror i motorrummet, allting, så vi har koll även under färd. Men det är racing vi snackar om. Så det är mycket att hålla reda på. Och därför måste man ha en egen ingenjör, annars funkar det inte. Skulle jag sitta och köra den här, så skulle den gå sönder på en vecka. Men genom att jag har en utbildad civilingenjör och motoringenjör med mig hela tiden, som bor i motorrummet, så fungerar det. Ja, det är ju ljudet liksom och den här brutala kraften som ändå finns. Så det här blir ju som en, det blir som en dragster fast på sjön, som man säger. Om det halkar iväg med något vinglas eller något annat party eller sånt, då kör han och jag håller koll på det. Så att vi har en väldigt bra samarbete då, vilket som... Det är liksom min crew, det är Kai alltså.